Det ni ser här kallas för fältschema. Och det här fältschemat är för en huvudsats. Och i en huvudsats så börjar man med det som kallas fundament. Och där står ofta subjektet. I andra fältet så kommer predikatets första del. I det här fallet är det har. I tredje fältet kommer det som kallas för satsadverbial. Och i det här fallet så är det ju. På plats 4 så kommer det andra delen av predikatet. I det här fallet gjort. På den femte platsen så kommer objektet. I det här fallet läxan. Och därefter kommer adverbial. I det här fallet idag. Hela satsen låter så här. Jag har ju gjort läxan idag. Nu ska vi titta på vad som händer om man ändrar ordföljden i en sats. Om vi gör så att vi flyttar adverbialet till den första platsen så måste vi också flytta subjektet till plats nummer 3. Då låter satsen så här. Idag har jag gjort läxan. Som ni ser så är den här platsen för satsadverbial tom här. Och nu ska vi titta på vad som kan stå på den här platsen. Förutom de vanliga satsadverbialen som till exempel inte, alltid, aldrig, så kan det också vara modala satsadverbial som står på den här platsen. Sådana ord förändrar betydelsen i satsen. Och några exempel på dem är till exempel kanske, säkert, ju, väl, nog, faktiskt, verkligen, minsann, egentligen, tyvärr, lyckligtvis. Jag kommer kanske imorgon. Han har säkert inte tid. Jag har ju gjort läxan. Jag kommer väl på träningen. De kommer nog idag. Jag har faktiskt gjort läxan. Det är verkligen sant. Jag tänker minsann inte gå hem. Jag har egentligen inte tid. Han kan tyvärr inte komma. Jag har lyckligtvis inga problem. Nu ska vi se vad som händer om vi sätter in olika modala satsadverbial i en sats. Jag ska kanske till skolan imorgon betyder att man är inte riktigt säker på om man ska till skolan. Jag ska säkert till skolan imorgon. Det betyder att man är nästan helt säker på att man ska till skolan imorgon. Jag ska ju till skolan imorgon. Det betyder att man vill säga att man inte kan göra någonting annat eftersom man ska till skolan imorgon. Jag ska väl till skolan imorgon. Det betyder att man antar att man ska till skolan imorgon. Men man är inte helt säker. Jag ska nog till skolan imorgon. Det betyder också att man tror att man ska till skolan imorgon. Fast man har inte riktigt bestämt sig. Jag ska faktiskt till skolan imorgon. Det betyder att
den som lyssnar är kanske lite förvånad över att man ska till skolan imorgon. Jag ska verkligen till skolan imorgon. Det betyder att man absolut ska till skolan imorgon. Jag ska minsann till skolan imorgon. Det betyder att man ska till skolan imorgon även om de andra inte ska gå till skolan. Jag ska egentligen till skolan imorgon. Det betyder att man kanske funderar på att göra någonting annat istället. Jag ska tyvärr till skolan imorgon. Det betyder att man inte vill gå till skolan. Jag ska lyckligtvis till skolan imorgon. Det betyder att man är glad över att man ska till skolan imorgon.